Palmqvist och jag har solosång här på Falkenbergs kulturskola. Du kan söka till solosång och börja när du går i sexan. Och sen kan man ha det hela vägen upp till man går ut gymnasiet. När vi sjunger så behöver vi ha en bra teknik och en bra hållning. Stor barack med massa sängar. Kan ni skicka mera pengar? För det vore en god gärning. Jag har spelat bort varenda dubb på tärning. Vi behöver lära oss hur vi andas på ett bra sätt. Vi provar olika stilar. Och vi utgår från din röst, där du är just nu. She's such an actress, driving me crazy. But I'm into it, but I'm into it. I'm kinda into it, it's getting crazy. I think I'm losing it, I think I'm losing it. Oh, I think she said I'm having your baby. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. När du går på gymnasiet och har sjungit ett tag, då kan man vara med i en sångensemble. I en sångensemble så övar vi på att sjunga flera stämmor mot varandra och få det att låta snyggt ihop och hitta en bra balans.